Jag tror att Sinja har börjat störa sig lite på mig, att jag har klickat med Jesper väldigt bra och vi typ skämtar med varann. Du vet, så Jesper kan komma fram till mig och börja pilla på mig, du vet, så här, så att jag ville liksom massera honom, och jag är duktig på att massera och jag tycker han är liksom söt och så. Nej, men då fick jag inte det, för att då skulle Rosinja ta Jesper. Jag är skitvarm, jag måste ha mina tröjan. Jag känner att jag och Jesper, vi kunde ju prata lite mer.